Att välja rätt sportfiskeutrustning kan vara svårt, speciellt om du har stram budget. I detta avsnitt tänker jag ta mig till Jula för att se vad de har att erbjuda för en budget på 600 kronor. Så följ med mig när jag sorterar bland deras hyllor. Vi tittar ut de hetaste dragen och så lanserar vi båten i en liten, liten sjö för att sen se om vi kan hitta den stora fisken som gömmer sig i de djupa, djupa sjöarna. Nej, skämt åsido. Nu blir det ett avsnitt dedikerat till dig som försöker hitta sportfiske på en budget. Så häng med! Hallå allesammans! Som ni såg på den fina thumbnailen så har jag varit på Jula och tänkte göra, eventuellt så kan det hända så att det blir en liten serie med att vi testar olika budgetalternativ på fiskegrejer. Det här, rätta mig om jag har fel, men Kajoba är jag ganska säker på att det är Julas eget märke. Så att jag har stuckit iväg och skaffat mig ett Kajoba Target 240. Det är 240 cm långt givetvis, två sektioner. Kastar 10-40 gram haspel. Och detta har flätlina på sig. Så att för det ringa priset av 399 kronor så får ni ett sånt här bad boy set. Målet för idag är att fånga lite fisk på grejerna. Och jag ska se här. Om ni ser priset där. 601 kronor totalt. Och då är det med påsen. Vi har skaffat oss Kajobas tafsar. 12 kilos tafs. Ett gäng jiggar. Tre skeddrag. Tre spinnare. Det tänkte jag att vi skulle ta och försöka fånga lite fisk på idag. Vi får se hur det går. Jag är i en ny sjö. Nytt vatten för mig. Men fantastisk dag. Så jag tänkte att vi skulle dunka igång med den här lilla... Vad heter det? Challengen direkt. Jag tar och riggar grejerna. Ni hänger med. Kan ändå att jag sätter det på bröstet. Och så sätter jag en GoPro någon annanstans. Så ska vi se om vi kan fånga lite fisk helt enkelt. Häng med. Första kastet med det här spöet. Krankar på lite mer drag. Där, så. Ja, ska vi se vad den här jäken går för. Spinner. Kastar inte superlångt med det där. Spinna gör jobbet. Svårt att vara besviken på en spinnare egentligen, men vi får se var det landar i det här. Fantastiskt att vara ute om inte annat. Ja.
måste säga att jag tycker att spöet är rätt skönt. Ganska lång butt. Det gillar jag faktiskt. Jag gillar långt bakantag. Får rätt bra... vad heter det? Bra kontakt med spöet här bak. Så det är faktiskt väldigt trevligt. Måste jag säga. En slänke verkar inte spinnare vara en höjdare. Vad säger ni? Nu kör vi. Vi har massa gräs. Då ska vi se, mina kära vänner. Jag behöver helt enkelt göra så här. För det första så ska jag röja upp lite här. Ja, jag ska inte ljuga. Jag har fuskat. Jag tog ett annat bete, helt enkelt. Och ja... Kajobabeten har inte levererat. Däremot så verkar det som att hemmameckat bete funkar rätt bra. Men i vilket fall som helst, jag har fått fisk på kajobaspöt. Det är en liten pikert. Det är inte helt lätt att göra ihjälgrepp på de här små rackarna. Sån. Och... ja, helt klart. Gillade han min hemma trixare lilla jigg. Se. Jag ska snart släppa loss dig, kompis. Han diggade den. Och it's official. Pike. Så, är så att vi har en liten grundklack precis där. Ja, vi har en liten klack. Den stod på klacken, helt klart. Jag har varit så jävla dum så jag stängt av. Han stod på klacken i vilket fall som helst. Jag tänker vi ska dra några kast till lite och se om vi kan få något mer. Men han gillar i alla fall min lilla hemmasvarvade fluga. Den här rackan gillade han. Så att jag tänker att jag ska dra någon mer dit då. Se om de tycker om det. Och inte den största parken helt enkelt. Men dock en fisk. Sjukt kul. Så att jag tänker att vi ser om vi kan få en till då. Det var ju egentligen jaga efter abborre men... Finns det en fisk så finns det oftast fler, skulle jag säga. Äh,
Nu har vi fått känna på hur spöet är och drilla fisk på. Det var rätt trevligt. Det är ett par rejäla jävla grynder här faktiskt. Okej, mina kära vänner. Denna dagen är till ära. Jag hinner inte riktigt fiska mycket mer. Givetvis så får vi ju göra så här. Vi får ju plocka bort korken på handtaget. För att vi har ju faktiskt fått fisk på spöet. Så, vad tycker jag då om det här spöet som är ett Kajoba Target 240? 399 kronor på Jula. Nej, men jag har inget jättenegativt att säga. Alltså, det är klart att man skulle önska att kanske ett litet känsligare spö. Men jag menar, för 399 kronor med flätlina, en rulle som faktiskt funkar helt okej, måste jag säga. Jag är inte nöjd med den, men jag är inte missnöjd med den. Den har 6 plus en kullager, alltså 7 kullager. Den är en, för jag såg här vad den var, 5-1-1 gear ratio. Ja, men spöet också är liksom relativt, ska vi se om man kan få ta på tafsen. Men du kollar, det är ändå relativt känsligt topp, skulle jag säga, för vad det är. Hyfsat bra bakhandtag. Det här är faktiskt en spö jag kan tänka mig att fiska lite mer med. Ja, nej, men alltså jag kan lätt tänka mig att fiska mer med det här. Kan vara ett sånt spö som åker med ut i båten som ett extra spö. Kan hända att jag byter rulle och så vidare. Jag vet inte. Vi får se lite vad det landar i. Jag fick ju ingen fisk på betorna. Men jag menar, det har ju inte någonting med spöet att göra heller. Det har varit skittrögt idag. Jag har fått fisk på den här rackan. Så vi kanske kan göra så här då. Så får vi se om vi kan få en schysst liten thumbnail. Jag fick fisk på denna, en liten snipa. Som sagt, dagen har varit rätt trög. Men för 600 kronor så tycker jag att du får en helt okej fiskupplevelse. Jag tänker så här nu, va? Att varför inte testa detta på andra låg... Jag vet att det finns 1000 videos där ute med massa folk som testar Biltema versus Jula och så vidare. Men jag tänkte så här, rakt av, jag gör en Jula. 600 spänn på Jula, vad får du för det? Jag kanske inte valde helt rätt beten, men jag tycker ändå att valde beten som täcker en stor del av det man kan. En stor sked, du har en spinnare och du har en jigg. Det är liksom ändå tre typer av olika beten som gör olika grejer. Men jag tänker så här. De andra jag har sett som gör liknande videos, de testar ju liksom, det är mycket fladen-grejer. Och fladen är ju liksom ett företag i sig, det har ingenting att göra med de stora kedjorna. Så jag tänker helt enkelt, jag ska åka till Biltema härnäst, tror jag att det blir. Testa Biltema, vad får du för 600 spänn på Biltema? Hur står det sig mot Julas grejer? Kan vara så att jag faktiskt tar med mig Julas grejer och testar också. Att vi lägger på, vi plussar på ett spö och så vidare för varje gång vi är ute. Nästa gång så ska jag se till att kanske ha lite mer tid. Jag hade svårt att leta fisken, för jag har lite av en tidspress idag. En flexdag ut. Jag ville bara komma ut och fiska. Sjösätta båten. Gå ute på vattnet. Det har jag lyckats med. Men jag tycker så här. Har du 600 spänn över. Eller framförallt. Du kanske inte vill fiska med deras grejer. Alltså beten och sånt. Men för 400 spänn tycker du ska passa på att köpa detta 240 cm 10-40 gram spö. För det gör verkligen jobbet. Du får en flätlina med, du kan köpa billiga tafsar. Tafsarna dessutom har inte snurrat sig. Så det tycker jag ändå är schysst liksom. Ja, det summerar väl denna lilla dag, tycker jag. Tack för att ni följer mig. Jag blir så himla glad. Det är helt sjukt. Vi jobbar vidare. Försöker nå ett mål på 1000 prenumeranter innan året är slut. Det hoppas jag att jag når. Men det visar sig sen. Tack för att just du tittar. Vi kör lite fet... vi kör skitsamma.
Vi syns i nästa video. Ha det gött. Peace out.